Och vill vi ha lite spänning så finns ju alltid Kasinostugan. Kasinostugan, för oss som vill vinna i lugn och ro. I alla fall. Nu får du köra. Jaha, ska jag få köra nu? Ja, precis. Security tunnel. Staff lob. Tror jag egentligen en tror jag spelar för fan inte någon roll alls. Jag tycker att vi kör på de här katten bilar bra. Nej. Skämt ju. Vänta, varför tar jag 45? Jag ska 55. Jag skulle ha 55, va? Nej, 50-50. Nej, du! Kom inte hit och försök! Jag är panda. Jag har panda facepaint på mig. Är du en panda? Jag har ju panda facepaint på mig. Det är fan eller en jävla panda, säger jag bara. Det är en panda! Nej. Facepainten heter Panda Pussy. Skojar inte, det är namnet på den. Panda Pussy! Jo, ja, den heter så. Nu är vi här och radion slutade spela, så det innebär att våran tur är över, men vi får relya på skills istället för tur. Ja. Ah, aj fuck. Vad händer nu? Ja, men du vet så här, jag har ju en sån jävla läderstol eller vad fan det är. Och sen du vet, sitter man du vet med fucking huden du vet så här på stolen och man ska lyftas upp så här, så faktiskt känns det som att det dras av. Du menar att du fick ett skrubbsår? Eller ungefär. Du skrubbade dig i stolen. Mm. Ja. Ofta brukar jag när jag är trött kasta mig ner i soffor. Ja. I våran skola, i uppehållsrummet, så har de så här fina lädersoffor, så här mjuka sköna. Men längst bak på dem är det en jättehård metallbit. Och ibland så brukar jag bara kasta mig bak i dem. Bang! Rakt på den hårda fucking metallbiten. Gör så jävla ont i svanskotan. Nu är vi i alla fall här, Viktor! Ja! Parkera fint nu. Lite snett, men det får duka. Ja, du parkerade mer snett! Ja, håll käften. Jävla, kör vi, Viktor! Nu är det dags. Gå helt casual. No problems here. Kolla, nu har ju du Jajor Shield Mask som jag. Shield, kör upp, polar! Alltså, läst det. Ska du eller jag räkna ner? Du räknar ner. Ett upp eller tre och ner? Va? Ett, två, tre räknas så, okej? Okay? Okej, ett, två, tre. Easy peasy, lemon squeezy. Flip flop. Nu kör vi! Hej, de tar oss aldrig levande, Viktor! Nej! Ja, vänta, just det, vi måste ta guldet först. Ja, just det, fan! Kasinostukan, vi ska baxa allt till guld! Ditt prank! Best prank in history. Jag tycker att han talat synd om honom. Han bara gör sitt jobb och blir slagad. Okej. Jag tar B. Jag tar A. Vem tar i mitten? Va? Ja, men ta bara det som är på din sida. Jag drar in här mot mot G här. Åh, oh, god. Ja, men de två andra då? Vad är de två andra? F, E, F och D. Okej, jag drar E, F och D. Jag drar dit och hackar den dörren som är här framme. Okej. Då går jag in på C nu. Gör det. Hackar in då. Okej, nu ska vi se. Blip, blop, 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 blop. Nu fick jag helt plötsligt ångest när jag liksom kan göra det här jättelätt. Ja, det fick jag. Jaha. Ja, men nu lyckas vi här. Den va? Och den. Ja då! Easy peasy lemon squeezy. Hack success. Hack success. Samma här. Fuck you, kasinostugan. Hehehe, kasinostugan, de har inte en chans. Får jag hacka in här också då? Eller inte hacka in?
Eller jo, hacka in. Det är vad man gör här också. Dags för nästa hack. Mot EOF. Den och den. Easy. Klarar det på typ 5 sekunder. Så här, hacks access. Nu är det bara att ta EOF här. För helvete nu. Vilken ska jag ta? Jag ska ta det. Kör bara på någon annan än vad de jag har. Men. Jag kör. Eller, ta det. Det blir bra. Åh, vad mycket peng! Vad mycket peng! Ser du mycket vi räcker på pengarna, Victor? Ja, jag tar F också, sen så drar jag. Okej. Jag tror inte jag hinner med, va? Nej. Lär jag inte göra. Nej, precis. Okej, tar jag detta också. Så fort som att han. Ja, ta ett lugnt till Lester. Vi hinner med detta. Vi hinner med detta guldet. 700. Ja, vi kommer missa två. Men det gör ingenting. Ja, spring bara utåt. Spring ut. Jep. Jep, jag har guldet nu. Donkar! Det är bra om du hinner ut. Det lär jag göra också. Det är bara att man är så jävla långsam också. Ja, men jag hinner. Ta det lugnt. Okej, bra. Åh. Perfect timing, bitch! Okej, ett. Nej, jag är inte ens redo. Ett, okay. Två, tre. Easy. Nästan 2 miljoner. Fan, vi fick nästan 2 miljoner där. 2 miljoner, nu kör vi. Fuck you, kasinostugan. Ja, okej, nu måste vi bara ta det easy här när vi kommer. Mhm. Sen kommer de ju märka att vi har flytt och då är det bara pejsa för oss. Ja, vi ska gå ut. Nu ska vi ta det chill. Kör vi, Victor. Greja detta. Ska vi ta hissen eller? Ta hissen. Det blir bra. Okej, nu kan jag springa. Spring bara ut till hissen. Fortsätt om. Ja. Swipar. Nu drar vi in. De kommer ju, när vi kommer ut ur hissen så kommer de att märka det, tror jag. Om jag inte minns fel. Ja, okej. Okej, kom nu. Hej! Nu springer vi! Kom bara, Victor! Häng mamma! Jag kommer! Oh, fuck! Han är här, han skjuter på mig. Okej, spring in! Akta dig här inne. Okej, det var det inte. Nej. Ut. Okej, nu tar vi de här två som kommer vara framme och sen så bara pejsa till bilarna. Kommer vara två i den här vanen som är där borta också, men förutom det så är det bara springa. Oh fuck, Aina! Oh nej! Fuck! Nu är det dags, Victor! Fuck you, Aina! Time for the home run! Spring nu! Oh fuck, jag måste stoppa upp här. Ja, no shit, att du ska hoppa upp där. Men så dödar de här framme först. En är död. Ta han här. Så, han är död också. Okej, spring nu. Spring bara. Åh, oh, vad fan, vi kommer inte ens någonstans. Åh, oh, vi kan inte ens fucking hoppa med detta guldet. Vi är för rika, Victor! Det kommer vara vår demise! Vänta, jag måste titta på vår bil. Åh, oh, fuck, vi måste springa långt till biljävlarna också! Det kommer vara en bakom timme här också. Mm, jag vet. Spring bara bakom och sen bara hoppa. Fan, vad cash ändå! Jo, men vi kommer live förlora lite. Ja, så, okej. Okay, bra, nu springer vi bara. Annars skippar bakom. Fuck, det kommer helikoptern. Ja, men det är bara översänkligt här. Var fan står någon? Kom nu, Victor! Jag springer det här hållet. Gör det du, men det blir ju... Ja, kör på det. Jag gör det! Ja, du kan spåna där! Bra. Vi spånar på ett bra ställe. Vet du vad, jag kan i och för sig sätta på lite body armor. Oh, fuck. Du är okej? Jag mår peng.
Jag målade upp pengar innan woke. Ja, jag flippade, men ja, jag kan bara känna ner klockan. Om jag kan få fucking backa! Biljävel! Här är inte ett bra moment att göra så här. Bort då! Jag försöker, men... Vänta, var är det man som man åker in då? Där, nej. Du ser mig va? Ja, ah, okej, okay, okej. Okay. Är det här åt som jag ska? Ja. Ja, bra. För jag är inte i kloaken än, nämligen. Ja, ah, här. Okej, okay, bra. Jag hittade det. Uff. Bra, bra, bra. Ja, vi förlorade ju inte ens 100 000. Nej. Nej, men bög! Flipp, flipp. Hallå? Ja, bra. Good dog, right on time! The pleasure doing business with you. Ja, epic! Yeah, no! Heist passed! Platinum! Potential take, 2,5 miljoner. Vi fick 1,8, men... Eller 1,48 på grund av Lester Jävlen, men... 669 000. Jag fick 800. Jag fick mer än vad jag fick. Du fick när vi körde med William. Men det var ju för att jag fick då bara 40%. Ja, det kör vi. Oh my god. Hell yeah, Victor. Fuck yeah. Fuck yeah, vi gjorde fan bäst. Vi är bäst på jag fick, och jag fick 669 i dollar, i stålars. Och det bästa av allt, vi prankar kasinostugan. Ja. Hell yeah. Ja, vi spelar inte detta, när jag, det gjorde jag och William och det var så jävla tråkigt. Hoppas ni tyckte om den här lilla miniserien med den där varelsen. Om ni gjorde det, lämna en... Bling, bling, bling. Ja. Ja.